Jag ska bestämma med tre decimaler Tangens för 12 grader. Och Det som är viktigt här när man använder miniräknaren är att man ser att det inte står radianer som det gör här utan det står grader. För skulle jag skriva Tangens 12 nu på miniräknaren så skulle inte svaret bli rätt. Så jag måste ändra det och då trycker jag på Shift och så trycker jag på den här knappen för att komma till Setup och sen så går jag ner till Angle här. Och så ändrar jag det till Degrees. Så jag trycker F1 så att det står Deg där. Och så trycker jag execute för att komma tillbaks. Och så ser jag att i fönstret så står det Degrees där. Och nu kommer det att bli rätt. Så då skriver jag tangens och så skriver jag 12. här. Och då får jag det till ungefär lika med 0,21. Tredje siffran är en tvåa. Fjärde en femma. Så det gör att tvåan ska höjas till en trea. Så 0,213.